Hej på er! Och välkomna till gravidvecka 26. Alltså, förstår ni? Förstår ni hur fort tiden går? Det är helt galet. Det känns som att bebis som sparkar här inne är snart här. Jag tycker inte det är så stor skillnad i jämförelse med tidigare veckor, bortsett från att jag har inte riktigt lika ont. Jag har lite ont i ligamenten och jag vet inte hur det kommer bli efter idag när jag ska till kuratorn uppe på sjukhuset. Så jag ska gå igenom hela stan. På vägen in dit så ska jag lämna in en klänning som jag ska ha på ett bröllop. Som jag Anton hämtade den i fredags för att jag kunde inte följa med och hämta den. Men den är fortfarande för lång. Så jag måste gå förbi med den igen. Då måste jag släppa med skorna jag ska på mig. Och i och med min foglossning så ska jag inte ha några lätta fina sandaler. Utan jag ska ha ett par gympaskor. Så jag känner att, ja, kroppen kommer kanske vara slut. Efter att jag kommer hem. Jag ska även, efter kuratorn ska jag även träffa Emily från Stockholm. Hon är här och hälsar på, så jag ska träffa henne och ta en fika. Hon är bara här över dagen. Så det blir en fika. Så det ska bli skönt att få sitta ner efter att jag har varit hos kuratorn och gått omkring och suttit på hårda stolar. För där har de inte stolar som är foglossningsvänliga, kan jag säga. Och när man sitter en timme och pratar med någon på en stol som gör ont, då mår inte kroppen bra efteråt. Och sen har jag gått från att folk säger, oj, men du är så stor, är du säker på att det inte är två? Till att de säger, va, ska du ha i augusti? Men du är ju inte alls stor. Så. Ja, men magen, jag var hos barnmorskan och magen ligger exakt på kurvan. Så som den ska växa. Och hjärtljuden på bebis var jättebra. Så det är inget fel att min mage inte har blivit större. Som folk säger. Eller att den var så stor från början som de sa. Nu är min lunch klar så jag ska gå och fixa den. Så, det blev en så här kokkorv med bröd. I botten så har jag Max original hamburgardressing. Sen rostad lök, korv, senap och ketchup. Så jag ska äta upp den här. Så, nu har jag ätit upp korven. Åh, gud. Nu har jag ätit upp lunchen, kanske vi ska säga. Och klockan är 10:55. Jag tänker att jag ska gå 11:30. För jag ska vara hos kuratorn klockan 13:00. Och jag vet inte hur lång tid det tar att fixa klänningen. Så därför tänker jag att jag går 11:30. Men jag kommer inte ta med er, för jag kan inte bära mer. Jag ska hämta paket också på Lyko. Som kom nu i helgen. Men jag kunde inte riktigt hämta det i helgen, så att jag måste hämta det idag. Känns som att jag behöver liksom planera upp vardagen på ett bättre sätt. Alltså att jag kör ju diskmaskiner varje dag. Viker tvätt när det är tvättat. Men det känns som att jag kan liksom inte gå in till stan och hämta paket. Jag väntar på ett paket på H&M också. För gravidshorts. Som jag hoppas
kommer en dag då jag kan gå in och hämta dem. Och jag hade inte tänkt att gå in till stan idag, som sagt. Jag hade tänkt att ringa och ha mötet med kuratorn via telefon istället. Men så behövs klänningen sys upp och så hörde Emily av sig. Så tänkte jag, men då kör vi på det istället. Så vi får se. Men det känns som att jag behöver lära mig att göra lite i taget och inte för mycket. Vi var i Norrköping igår. Kollade på en vagn. Det blir inte en Bugaboo Donkey 5. Så mycket kan jag säga. Där vi kommer fram till. Vi har faktiskt hittat en som vi tycker är bättre. Lättare att köra. Bebis ligger högre upp. Smidigare vagn. Helt enkelt. Ett märke som jag inte hört talas om innan. Men vi har inte beställt den. Ska se, jag kommer inte ihåg vad märket hette. Jag tror att märket heter Vista. Och den barnvagnen gillade jag och Anton. Båda två tyckte att den var mycket, mycket smidigare. Enklare att sätta dit och ta bort sittdel och liggdel. Knäppa dit babyskydd utan att behöva byta en adapter eller släpa på en adapter. Man ser bebisen mycket bättre, den är smidig att köra. Man behöver inte böja sig så långt ner för att lägga ner bebis, utan det är en bra höjd på vagnen. Nu är jag ganska kort, men till och med jag tyckte att den var liksom lättare att lägga ner bebis i. Så någon gång nästa månad ska vi beställa den. Det skulle ta en månad att få hem den, sa de. Och så måste vi kunna åka och hämta den också. Så vi får se när det blir. Vi ska bestämma vilken färg vi vill ha med. Ja. Men vi har en plan. Det känns skönt att vi har en plan. Faktiskt. Nu... YouTube-kanalen skulle vara så pass stor att jag skulle kunna göra ett samarbete med dem och slippa betala hela vagnen själv. Eller alltså, jag och Anton delar ju på priset och sen så kommer pappa bidra med lite. Men det vore häftigt om YouTube-kanalen hade... Alltså tänk om jag bara kunde rulla in en vagn och säga i samarbete med. Det vore häftigt. Jag kommer klippa in en video på magen här i slutet. Men för att den här inte videon ska bli för lång och ni inte ska tröttna på att jag sitter och pratar så mycket, så avslutar vi nu. Och så syns vi igen i nästa. Hej då!